Vi ska bestämma gränsvärdet för det här. då. Jag ser på nämnaren här. Vi kan ta och skriva Limes. X går mot 4. Här kan vi bryta ut ett X ur de här termerna. Så att jag får X parentes och då blir det 4 minus X. Sådär. Men den här täljaren är lite svårare att faktorisera så att jag tar och räknar med pq formen här. Vi kan skriva så att jag tittar på x i kvadrat minus 2 x minus 8 och så sätter jag det lika med 0 och löser med pq formen Så får jag att x är lika med halva den med ombytecken så blir det 1 plus minus kvadratroten ur 1 i kvadrat plus 8. 1 i kvadrat plus 8 det är 9. Så jag får att x är lika med 1 plus minus kvadratroten ur 9. Kvadratroten ur 9 det är 3. Så jag får att x är lika med 1 plus minus 3. Så det gör att jag får det ena x-värdet som 1 minus 3, alltså minus 2. Och det andra x-värdet är 1 plus 3, alltså 4. Och Det här kan jag använda mig av för att faktorisera. För då gör jag det här som två parenteser. Där den ena parentesen ska bli noll när x är minus 2, Så då blir det x plus 2. Den andra parentesen ska bli noll när x är 4, Alltså x minus fyra på det sättet. Sådär. Och nu så ser jag att den här parentesen och den parentesen är ju nästan likadana. Det är bara det att den är positiv, den är negativ och den är negativ, den är positiv. Så jag faktoriserar ut ett minustecken ur den här parentesen. Så då får jag lika med limes. X går mot 4 för kvoten. Och så minustecknet ut. X plus 2. Då blir det byta plats på de här två så att det blir 4 minus x då det positiva blir negativt och negativt blir positivt. Och så sen 4 minus x och så sen ett x utanför där. Då ser vi att den här parentesen och den parentesen är likadana. Och det är ju skönt för då kan jag ju ta och börja jobba vidare med det här. Så det här blir då Limes. X går mot 4 för så får vi en kvot som är minus X plus 2, den är kvar och så sen delat med X och nu har jag inget problem att sätta in en 4 som nämnare. Det kunde jag inte göra här eftersom här blev nämnaren 0. så då sätter jag in 4 så det här är lika med lika med och så sen så ser vi vad vi får jag får ett minustecken. 4 plus 2 delat med 4. 4 plus 2 är 6. Så minus 6 fjärdedelar. Och minus 6 fjärdedelar. Det kan vi förenkla genom att dela både täljar och nämnare med 2. Så det blir minus 3 halva. Och minus 3 halva är minus 1,5. Så svar. Gränsvärdet. är minus 3 halva. Eller om man vill så skriver man minus 1,5.